Gruppmomentet har varit tufft för de flesta, men det finns de som haft en enklare resa. Kom an, jättebra. Alltså, vi är ju det är så synkade. Hel grupp del topp. Like jättebra. Alltså, det känns riktigt bra. Så bra. Det känns riktigt bra. Fantastiskt bra grupp. Jag var så rädd att jag skulle komma i en grupp där någon var... Det fanns någon riktigt stark vilja och någon skulle vara så här jobbigt typ, som man har sett. Bra Gibbergsson. Men ja. Vi var... Jag vet inte, det kändes, bara, det kändes som det var perfekt från början. Exakt, alltså. Exakt. Vi gör det här tillsammans alltså. Storm på... Storm? Ja, ström. Nej, ström. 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 Den här gruppen är ju väldigt starka individuellt. Men det behöver ju inte betyda att man gör ett förstklassigt framträdande. Nu ni... Här står det 5 stycken talanger som mitt hjärta i alla fall dunkar lite extra för. Och mina förväntningar är faktiskt ganska höga. 5 stiliga talanger. Ni har kombinerat. Klädda för strid, eller hur? Har ni lånat kläder av varandra eller hade alla svart och armégröna plagg? Ja, det var meningen. Det är lite slump, men det kanske är lite meant to be. Kändes lite magiskt. Då. Så kan ja, precis. Då måste man ju fråga lite grann sen, Nadja, hur känns det? Det är väldigt nervöst. Men vi är fruktansvärt förväntansfulla och sjukt taggade. Vi har kommit så himla bra överens och vi är så peppade för varandra. Vilken låt valde ni? On Top of the World. Ja, varsågod och kör. Det här ska bli spännande. Nu kör vi, kom igen. Gråtfärdig lycka. Ni är ju så underbara. Det här är ju som att få den bästa presenten på julafton alltså. Ah, my god, vi älskar er. Jag kan verkligen inte säga det, eller hur? Det här kommer inte bli roligt att säga. För de andra där ute, men ni kommer få led resten av dagen och gå på mjukglasspromenader och käka sockervadd och bada i havet och leka med anker. Gör vad fan ni vill, för det här var super. Ni vidare till nästa imorgon. Så här ska det vara. Teamwork, teamwork, teamwork makes a dream work. Skitbra! Det
deltagarna i den här gruppen hade förstått vad hela gruppmomentet går ut på. Det gäller att man sammansvetsar, det gäller att de är i symbios och det gäller att de lyfter upp varandra och har roligt. Så, alltså det var så tajt. Det var så tajt. Alltså det var tajt. Alltså jag fick rys ner med och säga, oh my god. Det var, oh, alltså.